få människor som har så mycket valmöjligheter som vi har. Att kunna testa faktiskt sina drömmar. Utan att riskera att få typ en kula i huvudet. Alltså vi måste också våga ta ställning. Jag får ofta höra så, hur orkar du kämpa och du pratar om det här och du är ute och det där. Hur? Jag står i mitt jävla blåkaklade kök. Jag står inte här och har som polisrassiga som väntar på att stoppa mig i fängelse och tortera mig till döds. För att jag sa vad jag tyckte. När de liksom röstar i Ryssland. Och då går dit en kvinna, ska lägga ner sin röst och istället så häller hon bara en blå vätska på alla röster som ligger i en urna. Medveten om att hon kommer förmodligen dö nu. Hon gjorde det för att hon är så jävla trött på förtrycket, diktaturen. Och det där, kom ihåg det. Och se vars vi står, vad vi har för valmöjligheter. Och sen ska du fan skämmas om du säger att du håller dig neutral.